Välkomna till Kalmar domkyrka och till julkrubbegudstjänst här. Vi sjunger psalmen 116 tillsammans. Vi ber. Nu är det jul igen. Gud, vi tackar dig. Du som är större än universum och håller hela jorden i din hand. Du ville bli liten som vi, för vår skull. Tack. Amen. Vi ska lyssna till julberättelsen som Lukas skriver i Bibeln. Vid den här tiden befallde kejsar Augustus i Rom att alla människor i hans stora rike skulle betala skatt. De måste skattskriva sig i den stad eller by som deras släkt en gång kom ifrån. Josef måste därför gå hela den långa vägen från Nazaret i Galileen till staden Betlehem i Judén för att skattskriva sig tillsammans med Maria. Maria skulle snart föda barn. Hon var mycket trött efter den långa resan. När de äntligen kom fram till Betlehem var värdshuset redan överfullt av människor. Josef och Maria var fattiga. De fick bo i stallet, ute där också oxen och åsnan hade sin plats. Medan de var där var tiden inne för Maria att föda. Och hon födde sin son och lindade honom och la honom i en krubba. Samma natt vaktade några herdar sina får på ängarna utanför Betlehem. Då blev himmelen ljus, som på dagen, och en ängel stod framför dem. Herdarna blev mycket förskräckta. Men när ängeln sa, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för alla människor. Idag har en frälsare fötts åt er i Betlehem. Han är Messias, Herren, och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor skara änglar och de sjöng en lovsång till Gud. Ära åt Gud i höjden och på jorden fred åt alla människor som han älskar. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himmelen så sa herdarna till varandra, låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och det som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det berättade de vad änglarna hade sagt till dem.
Alla som hörde detta blev häpna över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och tänkte mycket på vad det kunde betyda. Herdarna vände tillbaka till sina får och tackade Gud för vad de hade fått höra och se. För allt var ju som änglarna hade sagt dem. Maria och Josef gav sin pojke namnet Jesus, precis som ängeln hade sagt. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vi sjunger tillsammans psalmen 126. Jag ska läsa en berättelse om julbarnet från en bok av Rose Lagercrantz. För länge, länge sedan kom en man och en kvinna vandrande på vägen till Betlehem. Kvinnan, som helt nyss hade varit tunn och lätt, nästan som en blomma, var nu så tung att hon knappt orkade gå. Hon väntade barn. Maria hette hon och mannen hette Josef. Det tillhörde folket som en gång hade fått 10 budord av Gud. Det var regler som hade ristats in i stora stentavlor. Om människorna följde dem så skulle det gå dem väl. Ett av buden lyder: du ska aldrig döda en annan människa. Tänk om alla hade lytt det budet. Då hade det inte funnits några krig. Men alla gjorde inte det. Det verkade inte vara något slut på alla striderna. Just vid den här tiden var det romarna som hade tagit makten över nästan hela världen. Och nu hade kejsaren i Rom bestämt att alla i hans väldiga rike skulle betala skatt till honom. Alla måste gå till staden där de var födda och anmäla sig. Det var därför Josef och Maria var på väg till Betlehem. Josef var född där. Och bråttom var det, för barnet kunde komma när som helst. När Maria inte orkade gå längre fick hon rida på deras åsna.
Knappt hade det kommit fram förrän hon kände att det var dags. Josef skyndade in i ett härberge, ett hus där man fick hyra rum över natten. Men där var det redan fullt. Inte heller i nästa hus fanns det plats för dem. Var det en frågade fick det nej. Till slut släpptes de in i ett stall och där i halmen föddes barnet. Det skrek som barn ska göra när de kommer till världen. Skrek och frös och levde. Och Maria gjorde som mamma ska göra. Hon lindade barnet i tygremsor och gav det bröstet. Och allt blev gott. I närheten av staden befann sig några herdar som vaktade sina får. Det kunde ju komma vilda djur och anfalla dem. Men den natten höll de vilda djuren sig borta. Allt var stilla, men plötsligt hände något. En ängel visade sig. Inte många människor har sett en ängel. Men de som har varit med om det glömmer det aldrig. Det starka ljuset, de väldiga vingarna. Ängeln kom för att berätta om barnet som just hade fötts. Och snart fylldes luften av fler änglar och ännu fler och ännu fler. Och alla änglarna jublade och sjöng och sjöng och sjöng och sjöng. Knappt hade änglaskaran dragit vidare förrän en stjärna visade sig på himlen. En som herdarna aldrig hade sett för. Långsamt rörde den sig framåt. Herdarna bestämde sig för att följa den. På så vis kom det till stallet där barnet fanns. Det var länge sedan detta hände, men fortfarande talar man om den stjärnan. Den lyste så starkt att människor överallt la märke till den. Tre kungar i olika länder såg den. Kaspar, Melchior och Baltasar hette det. Det var stjärntydare och kallas de tre vise männen. De såg på stjärnorna som om detta var tecken som gick att förstå. Och alla tre tydde stjärnans budskap på samma sätt. Ett barn hade fötts som skulle skapa fred på jorden. Och det skyndade sig att lasta sina kameler med dyrbarheter. Den ena med guld och den andra med rökelse som doftade härligt. Och den tredje med myrra. En växt som användes som läkemedel. För det var sådana gåvor som man gav till kungar. För den som skulle skapa fred på jorden måste väl ändå kunna vara ett kungabarn, tänkte de. Så de red iväg, var och en från sitt land. De följde stjärnan. Utanför den gyllene staden Jerusalem strålade de samman. Där bodde den mäktige kung Herodes. Det var hos honom de skulle finna barnet, trodde de. De steg in i hans palats och såg sig om. Men där syntes underligt nog ingen glädje. Det syntes det aldrig i den kungens salar. Kung Herodes var alltid på dåligt humör. Och inte blev han gladare när främlingarna berättade att de hade kommit för att hylla den nyfödda kungabarnet. Vadå för ett kungabarn, röt han. Barnet som ska skapa fred på jorden, förklarade de vise männen. Kung Herodes greps av misstänksamhet. Kunde det vara Messias, det menade. Honom som det står om i den heliga skriften. Där kan man läsa att det en dag ska komma en Messias som ska skapa fred på jorden. Var det han som hade fötts?
Hastigt lät kung Herodes kalla samman de skriftlärda, männen som kunde tyda den heliga skriften. Han ville veta om det stod i vilken stad Messias skulle födas. Svaret han fick var Betlehem. Kung Herodes befallde de tre vise männen att ge sig av till Betlehem och ta reda på i vilket hus barnet fanns. Så fort de hade fått reda på det skulle de skynda tillbaka och berätta det för honom. Han ville också hylla det nya kungabarnet, ljög han. Så hände det att de tre vise männen begav sig till Betlehem. Och stjärnan visade vägen, men inte till något hus som de hade tänkt sig, utan till ett stall. Där över denna enkla byggnad blev stjärnan stående. De steg av sina kameler och gick in och bar fram sina gåvor. Sedan överlade de med varandra, skulle de verkligen återvända till kung Herodes? Det var något som inte stod rätt till med honom. Kanske ville han göra barnet illa. De kom överens om att inte berätta för honom var barnet fanns. Istället återvände de till Jerusalem. De tog olika vägar hem. Var och en red tyst iväg åt sitt håll. Det enda som hördes var kamelernas klockor som pinglade i natten. Borta i Jerusalem gick kung Herodes och grubblade. Han vankade fram och tillbaka i sina salar. Varför kom de tre kungarna inte tillbaka? När han förstod att han hade blivit lurad blev han rasande, att han bestämde sig för att utkräva hämnd. Han befallde sina soldater att bege sig till Betlehem och döda varje liten pojke som fanns i staden. Inte ett enda gossebarn under 2 år skulle skonas. Det där kungabarnet skulle inte slippa undan. Det blev en fasansfull dag. Men barnet som hade fötts i stallet fanns inte kvar i staden längre. Josef hade haft en dröm. En ängel hade visat sig för honom och uppmanat honom att fly med sin familj. I hast hade de lämnat Betlehem och gett sig av så långt bort de kunde, ända till Egypten. Där blev de kvar i flera år. Inte förrän kung Herodes hade dött återvände de till sina hemtrakter. De slog sig ner i staden Nasaret, där barnet sedan växte upp. Men hur skulle barnet till Josef och Maria kunna göra vad änglarna hade sjungit om? Hur skulle han kunna utföra det gudomliga uppdraget att skapa fred på jorden? Någon sa att det skulle han nog klara, för han var son till Gud, den allsmäktige. Lovat vara hans namn. Men då var det någon annan som sa att Gud är ju allas vår fader. Detta har man stridit om länge, i århundrade och århundrade, i årtusenden. Det händer att man diskuterar den frågan än. Tänk om Maria hade vetat det den där natten när hon födde barnet. Låt oss återvända till den. Natten när barnet just hade fötts och låg i halmen och skrek och frös. Och Maria skyndade sig att ta upp det och lindade och matade och vaggade och vyssade. När barnet hade somnat la hon det i oxens krubba och allt blev så lugnt och fridfullt. Det skulle man också tala om senare. Friden som uppstod överallt den kvällen. Inte bara bland människorna utan även bland djuren ute i markerna dit herdarna hade återvänt.
Det sägs till och med att det kom ett lejon och lade sig bredvid lammen utan att riva dem. Och stjärnan lyste och strålade. Och nu skulle det äntligen bli fred på jorden. Men allt blev inte som man tror. Det kom nya krig. Och ändå fortsätter människor att hoppas. Och det gör det än. Och en natt varje år stannar allt upp och man tänder ljus som påminner om Betlehems stjärna. Och barnet får gåvor precis som barnet i stallet. Och så sjunger man stilla natt, stilla natt. På många ställen kan man se julkrubbor med små figurer som föreställer Maria och Josef. Och åsnan och oxen och fåren och herdarna och de tre vise männen och ängeln som kom med den goda nyheten till herdarna och barnet förstås. Så är det den natten över nästan hela världen. Nu ska vi få sjunga en psalm tillsammans. Vi sjunger psalm 114, 114. Varje år ställer vi fram krubban här i vår kyrka till jul. Stallet visar på det vi hörde Anita läsa ur boken. Att Jesus fyller år, att Jesus föds. Och vi firar varje år just födelsedag. Hade Jesus varit en vanlig människa hade han inte levt längre. Ingen blir 2000 år. Men det är Gud som föds till världen i Jesus. Och vi firar därför varje år och påminner oss om att Gud kommer till oss. Han har faktiskt ett smeknamn, Jesus, Immanuel. Det betyder Gud med oss. Gud har lovat att vara med oss.
Han längtar efter oss så mycket att han blir människa. För han vill känna, uppleva och upptäcka hur det är att vara människa inifrån. Han vill vara vår kompis. Julen är en kärlekshistoria egentligen. Gud kommer till oss för att vi ska kunna vara tillsammans. Därför är julen en kärleksfest för alla. Alla får vara med. Och Gud längtar efter var och en av oss och vill ge det bästa han har. Sin frid, sin fred. Och därför får vi ge till varandra det bästa vi har. Av julklappar och gemenskap och kramar. Låt oss be. Kristus, låt ljuset från din krubba fylla oss så att vi uträttar dina ärenden på jorden. Gud är barnet i krubban. Jag förstår det inte, men jag vilar i förundran, i stilla tillbedjan. Och Gud, jag ber till dig för dem för vilka julen är oro, bekymmer och splittring. Se till barnen i de familjer där mamma och pappa inte kan vara tillsammans. Trösta far och morföräldrar som inte får träffa sina barnbarn. Sänd ljus och hopp till ensamma och sjuka. Amen. Thank you.
Vi får be tillsammans. Gud som ser och älskar så, se till mig och alla små. Vart jag mig i världen vänder är mitt liv i dina händer. Du är min trygghet alla dagar, du är evigt hos mig kvar. Amen. Vi sjunger psalmen 736. Öppna ditt hjärta och ta emot julens välsignelse. Må Kristus födas som tro i ditt hjärta. Må Kristus födas som hopp i ditt hjärta. Må Kristus födas som kärlek i ditt hjärta. Herren välsigne dig och bevar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Idag på julafton står Kalmar domkyrka öppen mellan klockan 9 och 3. Ni är välkomna in och titta runt och komma fram till krubban och se på den. Det finns dessutom de här två sakerna att få som gåva. Det här är en målarbok byggt på julens evangelium som vi har hört. Ni kan ta för familjen och färglägga hemma. Och här är också ett häfte med julevangeliet både på svenska och på finska. Och öppnar man upp det så är det en krubba och så finns det klisterfigurer som man kan sätta med krubbfigurer då på häftet. Välkomna in och hämta. Så önskar vi er alla god jul!